Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. Hallå och god dagen, så hjärtligt välkomna till manskahusbil.se med Lasse Bengtsson. Och idag ett nytt husbilsnytt efter bara en vecka. Och varför det? Jo, det vi pratade om sist, eller jag pratade om sist, var ju husbilsbränder och det är fortfarande aktuellt. Sen sist är det ytterligare två bilbränder, husbilsbränder som skett. Den 29/6 var det två stycken nämligen. Det var Ulricehamn, tog en husbilbrand i garaget till en villa. Husbilen brann ner helt och branden spred sig även till huset, men man lyckades rädda huset och ingen blev skadad. Och samma dag var det uppe i Drakryggen utanför Bjurholm, 6 mil ungefär väster om Umeå. Där började en husbil brinna på parkeringsplatsen. Brandbilen kom dit ganska snabbt faktiskt. Men som sagt, en husbil brinner snabbt som attan. Den brann ju upp totalt, eller brann ner, eller vad man säger. Så 2 bilbränder sen sist, husbilsbränder alltså. Och dessutom en liten vanlig husbilsolycka. Det var utanför Örkelljunga förra torsdagen den 27. Det var en bil som körde först i diket tror det var. Så det bildades en kö utanför där. Och innan kön så var det en husbil som rände rakt in i röven på en lastbil. Och ingen blev skadad, men husbilen fick en rejäl smäll. Och jag tror att det var en helintegrerad sak också. Den blev rejält tilltufsad. Någonting positivt då? Jajamän. Det brinner även inom husbilsbranschen för övrigt. Det är nämligen så att husbilsförsäljningen, nyregistreringen av husbilar, ökade faktiskt för första gången på 3 år. Under en månad. 3% i juni månad. Man registrerade 352. Under första halvåret registreras totalt 1389 mot 1533 samma period. Men juni månad som sagt, då har det vänt upp. Och varför det? Ja, tränar ju Per Nilsson, förbundsordförande i HRF. Han har en tanke. Malus försvinner. Och folk har redan förstått den i juni månad. Det blir lägre skatt. Nu vågar folk handla husbil igen. Även dyra husbilar. Dock, husvagnar. De har faktiskt tappat. De har tappat sedan årsskiftet. 23% har de tappat. Så det finns en sak som gäller. Då säger ni, man ska ha husbil. Tack för mig. Det var allt för idag. Ha det allra bäst i sommarvärmen. Adjö. Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har.